några dagar sedan så nåddes jag av fruktansvärda nyheter. Jag fick veta att Befeqadu Hailu, som är en medverkande på Untold Stories och en Zone9-blogger, har blivit arresterad från sitt hem i Etiopien den 11 november. Anledningen är inte att han är en brottsling, utan den enda orsaken var att han hade gett en intervju för Voice of America och i den hade han kritiserat undantagstillståndet som landet nu befinner sig i. Detta är inte första gången som Befeqadu är fängslad. Han var fängslad i 1,5 år fram till han släpptes 2015. Och det var därför att han hade skrivit om mänskliga rättigheter och kritiserat den etiopiska makten tillsammans med bloggargruppen Zone9 Bloggers. För detta blev han alltså fängslad i 1,5 års tid, torterad och hållen i fruktansvärda fängelser under fruktansvärda förhållanden. När Befeqadu kom ut från fängelset fortsatte han arbetet för mänskliga rättigheter därför att han vet att det han gör är rätt. Han visste om riskerna men han valde att ta dem. På Untold Stories skrev han och berättade om när han hälsade på sin vän journalisten Bob Shetaye som är fängslad i Zawai-fängelset. Han skrev också om de protester som pågår sedan 1 års tid tillbaka i Etiopien, där tusentals protesterar mot att den etiopiska regeringen förtrycker folket. Befeqadu och de övriga i Zone9-bloggers fall var det första jag kom i kontakt med när jag började skriva om brott mot mänskliga rättigheter i Etiopien 2014. De ville berätta om vad som pågick i landet. De ville berätta om hur regeringen förtrycker sitt folk, hur demokratin inte existerar och hur landet bryter mot sina egna lagar. Dessa människor fängslades för att de bloggade om mänskliga rättigheter. För en svensk låter det helt otroligt. Det som vi kan göra här utan att det händer någonting på bloggar och sociala medier blev de fängslade och torterade för i 1,5 års tid. När Befeqadu kom ut från fängelset så visste han att om han fortsätter skriva om mänskliga rättigheter kommer han att bli fängslad igen. Han visste mycket väl om riskerna. Ändå valde han att ta de riskerna igen. För att han vet att det han gjorde är rätt. Nu är det dags att vi gör någonting för honom. Du som ser den här videon, du använder sociala medier, det vet jag. Du kanske har en blogg, du kanske har en hemsida. Idag är det dags att du skriver om de som blir fängslade för att de skriver om mänskliga rättigheter. Det är det minsta vi kan göra. Berätta om de här sakerna är som att skapa ringar på vattnet. Man vet aldrig vem som läser. Det kan vara politiker, det kan vara medier, det kan vara mänskliga rättighetsorganisationer. Dessa människor skannar varje dag igenom tweets, Facebook-inlägg och annat och får reda på de här sakerna och börja skriva om de här sakerna. Det går också att direkt ta kontakt med politiker och medier och be dem att uppmärksamma vad som händer i Etiopien. Detta måste få ett slut. Befeqadu är ingen terrorist. Han är ingen brottsling. Han är en fantastisk medmänniska. När jag skrev om honom första gången så kände inte jag honom personligen. Men idag gör jag det. Han är en otroligt godhjärtad, ödmjuk människa. Och det finns ingenting han brinner mer för än just mänskliga rättigheter. Och att göra det som han vet är rätt för sitt folk. Och det ska han tillåtas att göra. För det är hans rättighet. Och det är vår allas rättighet. Här i Sverige så har vi bra yttrandefrihet. Vi har bra pressfrihet. I alla fall om man jämför med många andra länder. Men vi glömmer hur bra vi har det. Men det är när vi ser sådana här saker som vi bör påminnas om. Om vi inte skyddar det vi har så kan vi en dag vara utan det själva. Här nedan så kommer jag att lägga information om hur du kan hjälpa till. Det finns någonting som alla kan göra. Det finns någonting som du kan göra. Din hjälp gör skillnad, det vet jag. Tack!